Mest när den blir pensionär. Ja, en sak kan ju vara att ge sig på en helt ny karriär. När en travhäst har lagt tävlingssulken på hyllan så väntar ett slött och slappt liv. Men det kan bli lite tråkigt för en häst som är van att vara aktiv och röra på sig. Som till exempel för Jewel in the Crown. Hans travkarriär innebar bland annat seger i V75 med dåvarande tränaren Stig H. Johansson i sulken. Och på ålderns höst har 15-åriga Jewel in the Crown skolat om sig och är numera dressyrhäst. Allt tack vare Angelica Fernberg som föll pladask för pensionären. Där stod jag med sina stora blinkande ögon och då var jag fast. Då föll vi. Om man tänker sig en tävlingshäst, en travhäst som har en sulky, så har man ju svårt att tro att den ska vara lämpad för dressyr. Exakt hur gör man för att skola om en häst? Man får börja från grunden och gå sakta framåt, ta det lugnt, rida mycket i skogen för att bygga rätt ridmuskler. Och känna efter hästen vad som funkar liksom. Första halvåret så tog vi det bara lugnt och liksom varva ner, släppa tävlingsnerven, för han kom nästan direkt från tävlingsbanan. Så första halvåret tog vi bara lugnt. Sen så satte vi väl igång med ridträningen. Och nu har jag haft han i 7 år snart, så att vi utbildar oss fortfarande, vi är inte klara än. Här i Ridtravarförbundet finns det ju massa fina exempel på att det går att lyckas både inom hoppning och dressyr och sådär. Han skulle nog inte klarat av att bara stå still i hagen. Men det är ju lite mentalt hur de är. Men många vill ju fortfarande jobba. De är ju vana vid det liksom, men kanske på ett annat tempo. Och det är det som är syftet med Ridtravarförbundet? Ja, alltså det finns många som är aktiva inom tävling. Men sen finns det ju de som tränar och har dem för sällskapsskull. Fast liksom hobbyridning. Och det funkar de jättebra till också. Idag är det dags för Ridtravarförbundets årliga riksmästerskap. Mer än 50 för detta travhästar tävlar i olika klasser i dressyr och hoppning. Och det här är utan konkurrens årets största dag för Angelica och Jewel in the Crown. Och resten av familjen. Syrorna och pojkvännen och mamma och hela ligan. Farfar. Farfar är chauffören. Jag ska försöka hålla det på lagom nivå. Inte för mycket allvar. Hålla nerverna i styr. Så hoppas jag att det går bäst så, tror jag. Är det det som är värsta fienden idag? Dina nerver? Jajamän. Han kommer nog hålla sig lugn. Det tror jag. Men det gäller att jag är lugn också, annars blir han lite stressad. Han känner av det. Så det är där det ligger. Det närmar sig start och den svaga länken, det vill säga nerverna, börjar märkas. Var de kommer att gå andas. De brukar hålla andan. Ja. Hörnplaceringarna är ganska viktiga, att de inte genar i hörnen. Det är han duktig för, han håller ut bra i hörnen. Han håller fin form. Man tänker sig inte Solvalla och travlopp när man ser honom i alla fall. Nej, hon har kämpat mycket med den här hästen. Det är så roligt att se. Jag satt och tänkte andas, men sen efter halva då kom jag på att jag andas inte. Fast jag tänker... snyggt. Bravo! Bra, Angelica! Det sammansvetsade ekipaget gör sin bästa tävling någonsin. Så bra att den gamla V75-segraren Jewel in the Crown återigen står högst på prispallen. Och denna gång i dressyr. Jag är jätteglad. Han har varit strålande som alltid. Det här är den bästa killen jag har. Han är grym. Jag älskar honom mest av allt.